I landet runt ikväll uppmärksammar vi bland annat: det går inte att vara klädd hur som helst när man ska på älgjakt. Man måste vara modemedveten. Bro mellan Fårö och Fårösund splittrar ortsborna. Och en något udda produkt från Otterbål i Värmland gör succé i USA. God afton, vi ska börja i Stockholms skärgård ikväll. Där har Svartbygget fått sådana proportioner att till och med en luttrad Roslagskommun som Norrtälje har fått nog. Och nu börjar jakten på svartbyggarna.